Hei tid, så det atter her vi noen nødgjent parti av Gjerstamål, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til å hente parten av Gjerstamål, og atter det så får jeg spørre Paul hva du håndligger av hjertet i det. Det gjorde seg bra over, man kan hjelpe mer. Og selv om det ikke alt som ikke alt som hjelp meg, det at noe som reist andre, og til dem seg til Jotas tjener Jesus Krist og bror Jakobs, til en kattlav som og elsker og i gode feir, og vær vårt Jesus Kristi. Miskom frigjør og kærløgje, fattig og marvalt og lot. Til det skal ta mer la nekva hjerte, skriva til tikkere om Felix fredsåkere, og sa jeg med nøytan at skriva til tikkene vi, anmenning om at bergast 4 trunne, som øyne for atler hinn høyle og given i hender. Altså at det så avmettar jeg vekkert. Jeg ser det for Inneløst. Nei, dette tror jeg versen, ja. Ja. Og til alltid lukket som klinker atter på en hjertet til å liste. Akkurat. Og som da. Ja. Ja. Tjener Jesus Krist og bror Jakobs. Ja. Ja. Og til så sier så han eisne badje Jeser. Ja. Så Jakob han var jo badje Jeser, men han er beskjeden her, kan man säga. At han sier tjener og bror Jesus Krist. Ja, det kan skrive være. For nek for han har sagt. Ja, jeg tykker det, og kanskje Jakob heller ikke når man sier til, vi vet det bare. Ja, til Jesus var jo noe holdt for seg selv. Ja. Ta og i forhold til tog. Ja. Det det verste som har gjort det som gjør åkken løyt ved henne, og han løyt ved åkken. Ja. Det er jo løyen og deia, og ikke minst det opprørst. Var han ikke opprørst, så var helt ikke. Han ikke fredsa. Så tøyning av mye det fredsan. Ja. Og vi har alltid lykkes vel. Kristus navnet. Det taler om til at han ble sverende i grunn. Det ser jo for meg som at i utskriften her, ta 18 av at han risen, og så ble jo ofte Kristi Jesus til seg fram men man kan ikke se at annan navn er større tøytning enn hit, altså. Det er han ikke, så var helt rangen opprøst. Nei, det. Ja. Men at det er Kristus til mer et heite enn et navn. Ja. Vi tar så gjørst det til et navn. Helt ja. Vi tykker yngre folk til ganske hoksa at Jesus er fornavn og Kristus er et navn, ja. Det er en ek som bruker bare Jesus, altså. Ja. Tacklar det alltså. Ja. Det var som inte antal alltså. Akkurat, ja. Ja. Men det månader som kommer inn her eisne. Og jeg trykker nok at tar Bayer, Jotas og Jakob, tar tilvidere om at her skulle ikke framføre seg som badjar Jesus har etter holdt noen. Akkurat. Tar aller helst tuksa som Paulus, han sier at her etter kjenner vi et omgang etter holdt noen. Om vi så har kjent Kristus, så sier han. Det nettopp det som har vi også snakket om søsten, jo. Senere rundt av senere så var det til bøybløymen. Det er alltid det så omøtelig vekkert, altså. Særlig har vi jo også snakket ut av Facebook, ja. At jeg skriver til mennesker som vi slett ikke kjenner, og det er ånka rundt at vite hva det er, eller hva han har omslåst. Så jeg tog mig ikke til at ånka sier også som er kjedelig, om en annen dette. Så det tenker så øyne jeg vekka. Så jeg har valgt det, og
Och här passar det så väl att han säger här att vi där ju jag kallar det Kristus tvingar och alltså tvingar och självsamt va? Ja. Och vi tar dem så en dag för att så det allt det ja. Han tar ju för att det som lever skulle inte leva för sig själv men för han som tar upp ner för det ja. Och så ser han att det är rätt så känner vi långt att det är sånt. Akkurat, ja. Och jag var så glad över att han säger att om vi så har känt Kristus hållen så känner jag att det är inte långt så. Och kväll känner vi det. Och jag kan hjärsta alltså. Varianterna är ju han. Och han är uttalt gärst något vi kärleka gods. Så det kan det inte vara alltså. Nej, det är akkurat det och vi har sikkert også några för om det för men ta Jesus var fötter in i heimen vi holdt blåa och han växer till det går allt naturliga för sig. Det tar ju tog att växa till som vuxen. Ja. Och han blev ju ganska trött vi är han blev känd i tjänsten till det som vi så läser om här. Ja. Och så tycker jag ölla länk tog till det. Och han så trakka fram som han verkligen är. Ja. Men han har lagt gudommen fra sig för att göra människa. Ja. För att bliva en av okkon. Så att han är alltså han är av människosläkten alltså han är av Adams släkt. Maria var ju människa. Född av Adams efterkommarna. Och till det som Rombrus fortäller också att han efter hålten någon alltså efter likam någon är att Davids alltså han är så du kan föra till att här till men så känns det ett antal någon. Det är det som är så spännande och just nu. Ja, han säger han om här tar han som munnen och säger att han efter kraft antans är präkvavor. Ja, vara såna gods. Ja, så att han är bäge god och människa och i en likam, ja. Och i en person. Ja. Ja, det var så. Hålet morgon tar jag en för att säga om att det är akkurat att det är. Att vi får inte sucha han förrän vi är om lyckan. Akkurat, ja. Johannes heter i Sönnerbrev, ja. 3 kapitel är det känner rätt större. Nej, det är inte rätt större, men det är hinvägen du kan läsa att det är så vackert. Ja. Det kommer nio till att det är. Ja. Att vi skulle... Än är inte åpenbara. Ja, vad skulle vara, ja. Och i första Jansa brev, kapitel 3, så stender det her fra första verset. Jeg suttje, hvor så stora kærleika færen har vist okkon, at vi skulle kallast bøtnegods, og vi er det her. Tog kjenner heimer okkon ikkje, tog han kjenner ikkje han. Tid elskavo, nu er vi bøtnegods, og ikkje er åpenbar enn hva vi skulle være, eller bløyva. Vi vita at ta og han åpenbarast, skulle vi være hånd og lyk, tog vi skulle suttja han som han er. Klart. Ja. Ikke for en dag. Nei. Og Paulus er inne i det samme her i 4:13. Om at jeg fullkomna kommer, ta vi skal suttja anlit til anlit. Ja, det är omöjligt att göra bara hoxanen om det han är bliven så att man inte kan bli gammal. Man kan inte vara sjuk och man kan inte näka att det som här är och som här är avmarskar. Som allt är avmarskar. Ja. Och inte avmarskar. Nej. Men du, tanken först inte svingt som är i samband med Jakob och Judas som badjar sig Jesus. Ja. Jeg vet ikke om vi tog at øymynd og kontarra støve i familien i her. Ja, altså, det har vi ofta tås om familjens svårste fara. Tog jeg til en som stinker på styr, som ikke kikker seg lukka vel som henne, ja. Men her måtte så har vi familjens vite far. Ja, lukka vel var han skurter med mengt og fel. Ja. Vinsvalkor. Ja.
Ta setten I atter, ja. Ja. Men jeg husker I familien her, så er det vekst opp sammen med Jesus. Ja, sånn. Som skærer fram ur og I gaske og på alle måter. Han har omgått det ikke sånn sint. Nei, omgått det. Han har omgått det ytler og kjeltet det ut. Nei. Men det irriteras. Det nok helt ikke undantikkende til brødrene som irriteras innan Jesus. Ja. Det ikke for en 18 nå. Ta og verste fullkjørst, og han risen opp at det. Ja. Og hele anden kommer. Ta trygg hva der også. Ja, det gjør det. Det det kom til trygg, va? Så det blir på en måte et bøylet på okken vanlige mennesker eisene. Tøy at for øylandekk, til aller fleste, så en tøy hver og jo som å si at jeg vet ikke når det kommer til trygg, for det passer eisen til det at han oppvaksen ute, og til ondfolk det da. Men øylandekk mennesker har livet et vanligt liv som mennesker, bare på godt og ønt, men så kommer det til trygg og oppleva disse nødje dimensjonene som Kristus og i okkene, og som gjør til at her etter kjenner vi ångan. Og ja, så ikke også som derfor, men det kommer til meg akkurat nå at her etter kjenner vi ångan etter holden. Ikke en gang åkken selv. Ja? Til det som ligger ute, det har vi bare sagt på den måten. Nei. Det er ikke åkken selv. Nei? Ångan. Ångan etter holden. Det er videre med vi. Ja. Det vil si ångan, ja. Hvis det ikke er så kunne man være ivast, det er ganske sentrum. Ja, her blev det blev tilkjast så nästan det som helder flest tryggvande mennesker nirre, så at man ikke kommer inn i det, man kan si at vi er fremmede år, det potentialet som går til atla, tror man blir vi å huksa om seg selv etter holden. Akkurat. Gosse overger gosse ringer og alt det er sannhet, men det kan bare ikke brukes til næka om vi henker fast ut, ja. Nei, det var en sorry. Jeg som binder okken, og som gjør at Josef fra evangelien, og ikke fer skine ordentlig i okken, og lust opp for okkara hjärsta og for okkara sinne. Ja, vi tar var nytt sinne, og vi tar var nytt hjärsta, vi tar alltid nytt. Ja. Men hetta lika med brukar Herren, at ja, at alla miljoner att han så tryck var Jesus, det är alla till att om på han. Ja, som han säger att han har att vi det tar sent på i stär Kristus. Inte bara att höra inte fyra Kristus och ett så. Vi är då i hans rastär. Ja. Och på att han är det kanske inte löj, fortsätter han röjner av fokusera och på att han närmaste maten, vi att vi får egen av Jesus och i raka själva. Det är en känd problemställning kan man säga. Men det som jag vill hjälpa med här, det är att det färden att inte efter hur han är ett lån eller att tejer dem. Akkurat, ja. Det är inte efter dem som om det är Kristus. Och ända det som jag inte känner. Hur ska jag inte räkna att det är över Kristus? Jag vet inte om det är Kristus eller inte. Och det hjälper på att komma i kontakt. Och se vad du vill. Men livet är till att livet. Och du vill inte omtala näkra nyttla. Alltså, det är bara att veta hur det är. Färdigt är att huxa akkurat således. Att inte, han är med allt. Alltså, vi ser inte om han lägger allt av Jesus, ger det trygg. Högt att det klätter fästet och bygg. Slutbärs herran, han är till själv, ver att det skall, han själv till själv. Hatt det. Han ska vara det. Och i det, ja. Och det är som han också är i nya Jutas, han har grundöjlen när jag överrätt här. Allt är självår. Ja. Jag känner det? Jo. Att tidigt ska ta i mer, landet kvar hjärsta skriva artiklar om felax, freds och åkara. Så är med nøytan att skriva artiklar vi använder om att bergas för det trunne som öjna för allar. Är det någon höjlig och given i enter. Ja. Här ligger det. Det ligger ju här.
Och det ligger ösnysen här att det är mjuka sinnalägen över. Den tåsar om Jotas som tjänar Jesu Krist. Och bror Jakobs till inne Katlavo som är och älskar och gode färger och vär och ett Jesus Kristus. Alltså allt är en jöjt. Ja. Miskom frier och kärlek och fattig och marfall loft. Och vad skulle vi bruka det till? Mm. Enda miskom, enda frien och enda kärleken. Det är det som ger att det innan människa, att den innan skapningen är fullkom. Ja. Och vi tar som anstaklingar och lika med akkurat, ja, Abert. Ja, där han släppa att virka som han vill och jag. Alltså att det är en sova sikta av tanke. Att han frälser det, alltså. Inte det han färdig att halta det, nu klarar jag det. Nej. Han halte det alla togina. Han säger, jag brukar uttrycka att bergast för trunne, ja. Ja, bergast. Och vad är det så för en trick som det ska bergas för? Jo, det är akkurat det som vi där är inne i äsne vi att trick var han och inte, alltså, inte åken själv, ja. Nej, det må inte. Vi sitter äsne Peter tar han säger Jesus kommer gänga det av vattnet. Är det to herre, så blir vi komma till då. Jesus säger bara att en år kom, och Peter fer. Alltså att det ju motor ödlan, alltså all naturloven och allt det. Bäj till att Jesus gänger av vattnet, och att Peter så fer, och så länge som han är fokus av Jesus, så gånger han. Ja. Men tar han hittar ett omstånd och höttarna och alltarna och allt det. Det är samma. Ja. Det är, jag vet inte om man kan sagt det så lätt, men här skulle Peter fer av barst för trunne av Jesus. Ja? Akkurat. Og lukka som skrik var alt det alle viks. Nei, de slipper ikke forstyrre meg. Jeg hittar på han. Han er mot alle. Ja. Det är ofta sagt att det är att man ber bötflacka för sig själv och säger att det är så ofullkommen, men tycker vi är Jesus. Mm. Men jag vet som att det kan vara skolka kjävlas. Så man klarar sig att komma för sig som man har rättat sig nöjet också. Ja. Ja, men jag tycker vi alldeles här det som är det enaste mittel, alltså fyra till att få upplyst nöjna upp att de är. Akkurat. Ja? Akkurat, ja. Alltså vi är ju alla människor, och hållt det som är kvart värre eller bättre än tøyt. Nej, allt lika. Och till allt lika. Och till allt avskriva som sålas, ne? Anna enn til at han ikke å slippe bygva i okra likhamme og å slippe bruk okra likhamme. Tar vi suttja til nøyene, så blir ærvis. Ja, det er det. Ja. Det er ordentlig ærvis. Det er 8 andre vers, et eller annet. Man skriver ikke om underviset røysene, altså Jotas. Men så kommer han til det her som är alltid løser. Det er løst større problem som er. Han sier her i 20 til at men tid at skal oppe ikke tikkene og høyløst og trykke tikkere. Bygge og i høyde antannen. Og så sier han og halte til konsoler så i kærløyka gods. Mm-hmm. Så kommer han til. Med han til boja etter. Nøye Herre okra Jesus Krist til avåt lov. Altså hva er det verset i vekk? Ja. Altså med han til boja. Ja. Mitt i njoges nere. Ja, det er så nek som han tåsar om. Det er så livet lyst og så er noen alltid til rimsk altså. På ett år för det här. Ja. Det är nog längt avsnitt. Ja, det är längt avsnitt. Och i sista boken som är i Nya testamentet. Ja, det är det som är vanligt. Men så är det, alltså, det som fyller till honom är att hända nöjen är så dyra bära. Ja. Och han har en annan vinkel än till dömes Paulus. Ja. Så Paulus för alla tog in och att ja men vet att det är inte klar över va. Nu ska jag fortälja att det kommer rätta sammanhängen. Men han gjorde så ska man som han roa skälta in och att som som drev fra. Ja. Alltså. Ja, nettopp. Inte akkurat de som kanske
offer för öron, men det som man kan säga att det är bölan ut i mål offren någon. Jo. Och men akkurat ser på verset de här 21. Ja. Det sier okkon løyve til det her, altså endelige nøyen til avtløyv åpenbæres da. Og det veldig såløsende at ta vi vil møtt av tingene som gjør at vi blir opprøtt i okra sinne og anda og vi kan bli ordentlig. Det beste å bli hele anda. Ja. Færa få seg til øvtan ved. Ja. Så ikke han og hjertan hon til det her hele anden bor i da. Og så kjenner til hvordan ja, men så er det akkurat som å se alt den der som Peter har utsett for at det leggjast. Altså det er hvordan kommer ikke at han tøytningen. Ja, så det er som å stormfullt hev, altså alt det her som Jotas nevner. Ja. Det er anket jo fri, ja. Og hvis du så hikker Jesus brev 6, da jeg nevnte Jesus brev, så sier han det så avmøtelig grått, altså at han sier her i vers 8, «Tid vite at et gava og i øyn og kvartjer skal han få atter fra han, vil han jo trelle til plass.» Og så kommer han oss ikke langt ut i kapitlet, og han får ta som at jeg også stendet bartegn, vers 12. Så jeg også stendet bartegn, ikke vi blå og holdt, men vi tignene og veltene, herrer heimsens, og som virkere, vi antar ønskaparens og himmelrom. Og ber oss så færre i øtterklæg gods, så vi kunne være ment at gjøre motstov innan det, og stande etter av hon sier at. Altså, det er bare så ommettelig bøgnrett, altså. Ja. Bøgn fram, ikke. Her er ikke til at yoga, og nå måste du, og alt det der. Det er at du er utbildning over tid at det er. Og så tar han kommer langt ned, så kommer han ved ned, frigjør vi brøren og kærløyden, sier han. Vi trygg fra god til feir, og Herren og Jesus i Kristi, og nøye vil vi gjødlom som elsker Herre og Jesus. Jeg får kanskje like han. Men han nevner også til om å bya han. Og han ber om å bya for seg selv. Og han nevner altså, når grønnelige hvordan det virker han. Jeg tror det var i satte kapitlet, men det i satte? Ja, han sier byan til andan, det her da, mener vi? Ja, det er det. Ja, agenda verset. Ja, det stod det. Ja. Han, jeg kan si at jeg tenker at jeg sier ikke, det er ikke kjolm, frelsene, ja. Og svør andans, som årgods. Ja. Og her hokser jeg, bare for å tenke at jeg først, her, kjolm frelsene, altså, det her, vi tar at jeg vet at frelster, tog jeg Jesus har gjort verst, ja. Ja. Ta blir det en vent, altså, for du ønta som løper av og sier at du er ikke god nok, du nytter ikke alt det. Ja, akkurat, ja. Og han sier, svør andans, som årgods. Og så sier han, biande og i andanon, eina og kvarja tøy, vi atler akatlan og bøn, orversen og tøy, alltid avhaldande og biande for øtlun hinn heilave. Akkurat. Fyr mer vi at mer skulle være given år, ta i let i opp munnen, så vi dirve kan kunngjere løndamal evangeliums, fyr hver skuld sendte på og i lantjon at det skal tala vi dirve om det, så det som eier tala. Til. Ja. Fyr mer vi, sier han her. Ja. At mer skulle være givet når ta i let i munnen. Ja. Det er det som jeg opplevde i fyrra morgenen 12, vakna jeg vet. At mer var givet år. Og det var urskriftene, og jeg visste hva det stod, og
Det lukar som tala alltså. Med han var en smalare alltså. Och det var bara så otroliga. Jag kunde gott sagt som jag kunde minst det nu, men det minst inte. Jag ser mig själv det är så gott, det får jag aldrig några glömma. Men det var en uppenbarelse som ledde till detta som vi tar som nu. Ja. Att det älskar och be och i hela antan. Alltid konsoler så i kärlek och god som jag inte boja. Säger Jotas alltså. Alltså det är bara så. Det är upplevt att bäge du savnar och du vaknar vet du och du får upp och du ska ju vara här i det och ta upp till andra att höra. Så mat till att vara och i andan. Hvis det skal livande göra. Bäge tankar och gåvor och allt det där. Atlan Guds vi och. Ja. Det är helt säkert. Det är och här är alltså jag vet inte man kan säga så här vad kunde vi göra? Vi kunde göra detta som han säger här. Ja. Att uppbygga oss och hela så tryckt okkara och be i hela andan och således halda och i Guds kärleka och det är motsvara till myskre i heimen som lever åkorna. Ja, väl svär. Ja. Och det är utefter till okkara medmänniskor. Det har blivit det till. Ja, det har blivit det. Det har blivit det till. Jag också om jag tänker på hänt om att alltså lika mycket kvar i tanken eller inte som är uppmärksamma eller inte uppmärksamma men ta i ett annat kämmer som ger till att jag har alltså inte bara hållt till men att jag kanske ös mig upp innan i mig själv. Du är så inte orättvisna rundan om ett annat som är inte rätta. Ta i stein 4 att i munnen äkna hålta affär krutchvita. Ta det han säger vi och ja men för hinvägen inte ut efter för först in efter va. Så har andra bor i mer. Jag bjöd affär att du tanken upp till himmels. Ja, nej. För det här var samfälla. Himmelen är och jag. Han är och jag. Ja, det är det. Och det var just. Och ösne till att som nu är läggt ut av Facebook, så har vi i för god götta. Jag vill inte blanda mig upp i näka som kan ha lägga. Hämta bådskap. Och ta är sagt och till främmer till så fär bådskapen av en dimension som är en större än hvis jag nog blandar mig på i allt och hurra i ötlund allt det sen. Hur skulle det så vara? Da jag så kom in här och vi säger där och tåsa och allt det där. Det är allt blivit sammanhängas. Ja. Och är så glad över tror jag att jag för arbete i oljan och med arbete i också om Herran men det blev omkant i så man varit innerligt att också om Herran och leva samman vid och förtjäna till det som vi tar va. Jag sitter nu här tjej och försöka gammal och jag har upplevt min barndom av Tofton och min ungdom låtvust i havn och Tofton, ett ära stanna. Och så är det min mandom och färden i Klagsvik och alderdom. Och det är uppenbara man nu att hvis jag inte får klaskar självt om alla yngste att det var Tofton eller vara omkring så har jag inte varit kommit till det att för sjukhus jag vitsa och rökta människor här antaliga och be vet om och så alla vitsan den där imsastander som det förrjana. Ja. Och ända så läs att det kan kastat nu lät han först så vi bjöd sig för snack om han åter men han kastade att cykla. Så spurte jag mig om han kunde komma runt till bygden här i
Fatlo Farion. Att uppleva samkomna till han var angående att komma runt till att han är över skipar, ja. Och det blev attor så det som lägger mer trätt. Han sa medför och han sa bostämmer och allt det här. Ja. Ja. Ja, Beito och Kai har haft det särskilt dekatannaste i åren. Ja, akkurat. Och vi känner tannast att det här är ju helt särstök. Så det är inte ivast du att det som du säger om att du kom slagsuggar och fick över till sjukhus här och så där. Ja, här var så nästa instanser som var så ägnade till att. Ja. Och alla helst är det kanske lite bättre för här norr än i Halne. Ja, och sen att man kommer fram till att stä och du gör ett handverk och handverk är inte etnast. Och hvis det inte etnast så gör det domator. Så har det alltså sådana tal och till folk. Man är inte fullkommen, men så gör man domator. Och så framvägs och så. Jag minns det en affär och vi vet ett av de största lärningarna som är ett 2 år där. Och då är man hela där att arbeta, men jag ätlar mig att gevas då. Det tar lite nu. Så ringer jag med över som 80 arbete. Han är alltid varit så. Öjliga lealiga fittor. Han säger han var inte nökter vid arbetet som var körst. Och om vi inte kunde komma ut och snacka vis. Jag ser ju tät ger jag gärna självant. Och hvis jag tar inte kunde klara det så ska jag göra det själv. Så för jag ut och han säger nu kan du leta efter det, säger han. Finna det som är inte nöjd. Jag fann det inte. Ja. Jag hugte nu. Ja, hvis så bokade niar och häcker upp på alltså hororna så sa det att det ronne är när det nias. Så säger vi han är det bara det här. Ja, det är bara det. Jag har alltid gjort det för att pröva med. Så viskar det gosse. Så säger jag, men okej, så ser jag bara till att du inte ser det. Inte för att boka sig ner hit om horen är ronden är lite rond nya, så. Och det har så stått lite vart då. Så säger jag, okej, så säger jag bara att du ska inte betala 20%. Du ska 20% karriär på sig. Nej, tror jag var nog, säger jag. Tvejt också. Så ta för ner har lite stöj. Ja. Nej, alltid en långt stättis ner. Så som att han har varit på. Ja, akkurat. Så han var och han mamman sa var. Jag levde en som i näcknäck var och det var öjlan exist. Och han var sig på det. Ja, det är väl möjligt. Man tryck fann det och i grunden av första arbetet körde jag kontaskar. Det var inte henne. Okej. Ja, det var inte henne. Och var inte kostnäck ombaten och länk ombaten och så hon blev rättliga gammal. Ja. Men jag hade Paul hade är så fraligt döm ju på att det att det är eisne att alltså arbetslöva maten vi det ju på i arbetslöven är eisne Guds tjänasta. Ja. Det är det. Och ta Jan säger till och Kai har haft en sälja tjänast i åren. Det står avskanna med som unga man ta minst i helt väl. Så vill jag eisne säga till att det är allt som akkurat har tjänast, va? Nej. Så att det blev gammal och så men tjänast och hon är så helt av medel viktig. Och i åkara dagligdagar. Allt. Och här är vi och i toja. Att tjäna ut från honom. Huxa om att lycka täcka det här efter i hans till läs inte verset. Och i första hans bra troi. Ja. Att lämna täcka andra verset efter. Till älskar nu är vi bara gott så inte åbenbär en kan slavera. Vi vet att han åbenbär skulle vi vara hon lyck. Så vi ska suttja som han är. Och så säger han Kvört han og hever hesa vagn til hansara, reinsar seg sjálvan, enn så han er reiner. Ja. Her kommer at det altså, større åpenbæringsene er, og meira opplyst vid det. Meira kunnskap, han positiva andans kunnskap vid heva, det avvirskar okkon til at
Han sier at hvert han hever hessa våntland som renser seg sjølvan. Han sier ikke det at hvert han hever hessa våntland som må rense seg sjølvan. Nei. Nei, det er et urslit av at vånen gjør til urslit at man vil rense seg sjølvan. Til dømes det verset ikke Jakob i enden av 5. kapitlet, at røgn og lydades godstyrskan for god til færen i retta. Jeg vidtja færleis og ikke trangtåret, og halte seg avtolken av høyne. Vi pastante at gjøre det heldet til avtolken av høyne. Akkurat, ja. Du kan omgå finne på, så gonger etter tog versen noen, et lakker nøren øysene, som tar seg om det samme. Ja. At det heldet til røyne. Det heldet til på plass. Pura sikkert. Jeg må si at jeg har arbeidet sånn jeg kunne ønske. Og sånn jeg kunne til gjerne koner som er hjemme, menn og børsborster. Og der det bøten, og man tjekker med det, jeg begynte ved førsten, og Arne fikk lærlinger, og arbeidet lotvist østen, for jeg hjalp meg nøren malere for jeg. Få lærlingene litt nær, altså, til oss, den sørste lærlingen. Gjørte vi det til hos for han, og hette var lærling til hånden, altså, så var det han som kjørte hus, ja. Og det var undan gången til at blive at han personen man er. Og jeg er nå er klakskog jo vaksen, så rævlig han ikke. Ta jeg kunne klakskar, da klarer jeg meg nesten at lukka som at orientere seg om de fleste av ham. Men verden så øtla, og nå er det så øyne han ikke. Men så kom det til en mann som vet mala seg i husene, og til å si ja, at du skulle gjøre det, og så bestilte du malingene av stranden, så karte han gjennom bare av tettene, et eller annet skip som stilte ta, og så fikk han inn i kjattelen, og minnes det kvalitet. Jeg karte ikke malingene i kjattelen, som var nok til huset. Og han kom ut med meg, og så sier jeg, nå går stendt til seg at her, nå det måtte være gåere løy, og han visste bare nok at det måtte vi. Han tjekker kyrkjøk på en sånn et, og så sier vi igjen, halta tiden at det kan hjelpe til vi tunne freds, og jeg har ikke kunnet til. I sånne fredsen er en gav, så du pjøvst ikke at jeg hukset til at du ganger kyrkjøk og fire at få gavene. Altså, du kan bare takke med til en point der nå, og han kjørte det. Han tok med. Det var så einfalt. Han hadde en eksistjen, det var øyne eksistjen. Og det var ikke, helt ikke for klagsøk, det klagsøk er fotlav, folk kom som er kommet. Er det stedet fra, ja. Og så tar jeg livet av mala, og kona var så bløy og fitt, og det er jo ikke baden, altså. Så spør jeg meg om vi skal komme etter til jævlar. Det var ikke så lengt, det var et godt vever ta, og nok så lengt og dest. Og så sier jeg, jo, det kan det godt. Og så da jeg kom inn at gjøre det til kvøtsen, eller stående, eller hva det var, så sier hun, greit en kona. Hun sier, jeg har ikke finnet fri ved god. Jeg har ikke funnet av frestene som jeg var med fikk. Det er to komst av maler tjokk. Så greit hun. Så sier jeg, gåvast, hun er tannfrestene der for det. Akkurat lukka var som for mannen, og så sier jeg bare at det samme viene som, og så var det på plass. Det er ja. Ja, så var det på plass. Så jeg at, altså, du gjør det samme verste, men de var aldri arbeid, ja. Men selv om det førte jeg øyne fra alt opp her, til man ble gammel, hvis man ble gammel, da. Og så sier han med til livet til jævlar og malet her, om vi skulle komme til neste år, han malet så huset i atter. Og jeg garanterer til at det var bare for jeg har et samfunn. Det er fellesskap. Jeg vet at jeg vet at jeg og kom inn og så framveis.
Och hon var så öliga bänken om han. Han arbetade ta mot jäntan av löven. Och jag gott arbete och så gavst han. Hon var nog till allt det, hon ansåg allt det. Men han får Arjen hon. Och så får jag vidare någon la sjukhusen och säger nu var det så grät och nattor. Så nu då du inte be av hej var. Jag tycker att det ger inte om du inte. Nu kan det vara mamma ta in. Akkurat som mamma lärde mig att be. Så säger jag ska se det först. Jag ska inte så ber jag för var vi en hon tog upp att. Akkurat som det man var smadrong. Och hej då vita hur det lär blev och klara det. Så prövar jag natt och jag klarar det. Ja. Jag säger jag kom men alltså om tog be till att inte och tog inte där att åta så ser Herren det. Och han fröjer sig ut här. Då tog erstans rabatt. Och så får hon. Samma. Ja, särskilt. Ja, så enkelt. Så enkelt. Ja. Till kraften och just den här bådskapen, att det är så enkelt. Det är så enkelt. Ja. Jag kjalt daren för ikke vittler. Nej, men så vär varslan öttes hjärna. Ja. Som han gör det. Det är henne som är beundret. Att ett beande andan önkvar att vi för alla människor så han det och så för mer vi och nu så ser mer vi och mer skulle vara given och tajlat ju mannen jag kunde göra långt om det evangelium. Det var ju lunchen som Paulus och allt det där. Lunchen var slitna alltså. Andra det hela och här var några luncher på några mat. Nej, det är akkurat det på att det är så vi är så öjle imiska. Ja. Och Herren har inte lyckats som sett ett mål för nu ska du klara hatta. men att han kan släppa fram ät och åkara. Löve. Tillvitan och löve alltså. Och vara här. Det han så inte tror han kommer bara vi fria. Ja. Han kommer vi tog som är gott för oss. Ja. Och det så jag ska ställa. Det löve och Johanna. Ja. Och tog valde att här vi gjorde sig alltså. Alltså ja. Jag husker här om åren här i Jesajas 5:3. Ja. För han säger nu alltid i tysta kommer till vattnet. Ja. Och tid som ångan penning hävar. Kommer, kjeipe og ete. Jeg kommer, kjeipe for ångan penning og gjalslest, vin og mjölk. Og så spyr han spurningen, hvor leta tid penning for det som ikke er brei? Og man kan si, hvor gjør det tøyene til det som ikke er brei, og dagløn tikkar for det som ikke mettar. Så sier han, lustig etter mer, så skulle du få godt at ete. Så skal saltikkara gleda seg ut tøy som fattir. Både øyra tikkara og kom til moin høyre, så skal saltikkara liva, og jeg skal gjøre evig sattmala vidt tikkun, gjøre tikkun alla hina trofaste nøye, og jeg har lovat David, ja. Akkurat. Og hatt her er evangeliet, hatt han glede bådskapen, det er gjalslest, det er for ønske. Men så er det annet, som er øyla viktig ut tøy, som det först han väg när den löjde det. Att du också slett att du är snäck. Nej. Alltså du är inte, du är ett lunch. Och det är själv, ja. Men han är han som brukar ligga. Och ta ut ånge tankar. Det blir bara bli omtrande av att kan du vara brukar man ligga. Alltså. Akkurat, ja. Kan det läsa det? Alltså kan det virka så gott. Att det är nästan det är nästan så gott att du inte fullgörs det. Du är det så gott alltså. Jag tror att jag förklarar det hur man føler sig att han hur så går man blir vet det hur så går det blir vad vi det
kärlösen han. Alltså. Ja, akkurat, ja. Det har unga till uppleva att ha färre löven om. Det har uppleva att bli gå och leva allt löven samman. I troskapet och ödlån till gåa. Och jag minnes systrarna till hästen i mannen. Det är en hårdhet det är. Jag kände henne Aren. Och hur glad hon var. Alltså att han bodgen sig så kunde bli frälst. Och konan har trätt. Så hon visste akkurat hur han är värdig och så framme. Men jag visste inte. Jag har inte vet att göra. Utan bara det är att vara en nödskapning. Akkurat. Alltså att det är så störst, att det är så underfullt. Det blir inte tid att ta sig om det. Så gott är det. Men vi får så att det kommer hem. Och tog säger de om med sin manko som är av Facebook. Att det är bara så underfullt att vita till att det trycker Jesus. Och det är nog. Ja. Det är helt inte. Man ska vara äckliga på passet där. Nu viskar det ofta för att man som om det är nästan för en ägg, va? Men slapp av. Detta blir en ägg. Detta blir för det är still som bestämmer. Alltså. Nej. Det är det inte. Och jag tror en tjänasta som i upphavet var attla att vara så. För han sa och långt i upphavet. Så jag visste tillgången, han visste om allt vi satan och öllnes ner. Hur sjönter han för att vara och hur snällt han för att vara. Ta han är skapt människa och allt det där. Rålagen var öjlig. Ta vars det. Ja, och han är öjlig här som liknen räver. Ja. Och tog sannoliken i evangelien så avmäter det viktigt. Mittel annat det som jag läser här i Isaias. Och tog att alltså fortsätter vill allt tog röna avfokusera. Alla togna folk upp till onkel öron på onkel annan mat. Alltså han är så där matar att det är täljande. Och kvart är så lösnande. Ja. Jo, det är för jag kommer att till Judas. Abi och i hela andan. Akkurat. Och uppe i kärleken på tandmat och i Guds kärleka. Ja. Tog att han är inte bara frälstocken och så nu måste klara det själv. Jag hoppas att det möter upp till jag kommer. Ja. Men det är han. Alltså han har samfälla vi och alla tøyna. Han är alla tøyna klarare. Ja. Han har inte plikt. Han har inte plikt på tandmat. Också där till han öjen likam, också där till han bojre likam, också till han viskar vi likam, kotet han som viskar och jag. Bäja vilja och viska det goda vilja så inom. Och i Filipperbrevet 2:13. Jag minns att hvis du nu läser allt av vers i Filipperbrevet 2. Ja. Kosta ta förstår jag mig helt det talt inte vers. Men han helt egen chamar attor för 13:e vers. Ja. Tai och Jesus sa 13:e vers. Att han har teologiskt det. Ja, jag är så tid till älskar min alltid har varit lojen så arbetar jag inte bara som tar var chatik men upp att nekv mer nu inte chatik vi öst och bivan upp av frälsotickare och att det här som stäcker här så är inte gott. Nej. Jag stäcker här. Ja. Och det var något som tar främre här till älskar och allt det där att vi han säger att vi delar hans här känner. Ja. Men det är något som tar han väck. Och så sätter han hatt stein 4 och så ber så läser inte mer. Får vet inte. Nej. Och så sa jag att det vers. Ja, 13:e vers så allt var gott. Ja. Som säger att ty god är han som viskar ut det. Ja. Bäja att vilja och att viska efter gåva vilja så in. Det ska bli till uppa i så favon år och i andan. Det är anden som säger att det. Ja. Det är levande. Ja. Han viskar och han fär och vilja. Och han fär och viska ett gåva vilja så in. Ja.
Till och här allt lyckar. För jag kom alltid till här ser Jotas och Jakob att han inte ville presentera sig som hållslige bröder till Jesus, ja. Så det tog att här har känt sannlagan och tog nutja människan, och i nutja skapningen, kvar och vi trunna Jesus Kristus i ett, och råkna som ett, ingen hakre eller lagre, men vi i honom, han som han hakste, ja. Som hever färd som akkurat i det kapitlen omtalar, som setter sig själva så lågt da. Hvor gjør han det? Jo, for jeg kan få en ødelvi til ungen som hever lige lagre enn det som Jesus får. Og tog kan han frelse ødel som kommer til Trygve Hanna. Det er bare så, og metal jeg återkant det visst for først i 4 Korintbrev her i kapitel 6, og til enden av tog kapitlen om. Den kommer inn at det er som hvis du får fram til det. Ja. At jeg vet at det ikke liker tykker tempel heilig andre, så det også om. Ja, alt det her. Ja. Så alt nye røyer. Vi kunne enda ved tog til noe klokken som meg. Ja. Om man har løtt. Ja, han sier her i vers 5, jeg vet at det ikke liker tykker limer Kristus her. Akkurat. Ja. Og så sier han atter her og i vers 9 at vita tid ikke at likam tikkara tempel heilige anda som uttikken og som tid heva fra gode, og at tid ikke tikkara egna, tid durskjøpt. Tog god og likame tikkara. Ja. Det vil si at det er så hvis vi lever til vi dødja, så detta livet vi som likam. Han har gjort det till sin tempel och så för det och så säger han och gör det. Men också där dolten att han också där vad han säger att det är. Alltså det är så beskrivet och heter vi att trycka till så eller enfalt. Du kan ikke ha tankar som du tenker vettar inn og i tryggva. Det er bare og legger. At du hoksar og du helter et for godt og alt det. Mange sier at det er for godt. Ikke litt, det kan ikke være for godt. Så vi er gau, altså. Vi er gau. Gjør det gau av god og i Kristus. Ja. Og det så om å suttja hattar, ja. Ja. Vi tar som ikke ser disse her gøskegods i måter og nøtlån, da han sier at det ikke en tid durskjøpt, så kan man så spyrja, ja, men hva var vi så hvis det ikke var kjøpt, da? Hva var akkurat lov så var det ikke verst, da. Men å suttja til at god er sånne nøye, fullkomlige, hever givet okken alt det her for ånd. Jeg var slett ikke den personen. Vi begynner som tomt i at være, så snakker vi om Jesus, alle togene, altså. Slett ikke. Men ta jeg lærte mal, og jeg lærte disse folkene kjenne, så begynte det at fungere sammen vi anversen. Det ble åkt. Akkurat, ja. Så jag det måste jag för jag kunna försöka min kära. Och med dem så skulle jag väl till. Ofta var det inte snacka pengar hemma till Eva bad. Så blev det bara att jag vet inte gott och jag var 13 år så rann in i öarna. Så plötte fisk och sportade pappan så kunde la släppa mer på igen. Fröja fisk. Og han sier kvika, og det ikke alt fjersåren tog man. Det sier, bare kan ikke bare slippe på, så kan jeg hjelpe til om vi er klare. Og kunne vi inn et eller annet, jeg brukte ikke til året ta, men han får klart. Vi slapp. Ja. Det gjør det en øyelig mål. Det ble sommerferie, og hun var lenk, og det var godt vær og brød fisk. Som framvis. Hur gammal du var du helt då? Nej, jag var 13. 13 år? Ja, jag är förskolan. Ja. Jag är förskolan tant jag är fyllt till först. Tog vi för i skola om var 12 år eller.
halvtullig om bare. Vi var då Jan, han druknade öra hon är inte han och Jar. Och så var det Jack och han snackade vi Jar, han är lite gammal. Och så var det Irena. Hon var ur Saltense. Och så var det Øyna Treat. Det var det. 4. Och så kom 15 att han sommarferien. Det är 45. Ja. Nu säger vi tack för det, ja. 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 Kan du begynne på en så vi också? Ja, tack för det, herre. Tack för att du fått lov att tack för att ta omskaper virelesa lika mockara. Och långt och nu ger det att vi tärlukt. Twitter kommer byggvit. Så den utstrålning som ska vara från åkken till andra människor är tøyn. Herre, men kan så har vi inte klarat att 50 ner. Men det har vi så upplevt att det var inte vi som skulle ta fävna det. Det var 1000 skulle fävna åk. Ja, 1000 gör det klart vid det. Och det var 1000 gör det hette lika med till tempel. Och herre, vad det är ett landamål som det inte kunde skilja, men som vi kunde tryggva, vi tryggfäta vid. Och vi tryggfäta vid heimer skapte vi året gods. Så det som ikke sast, det er just det som sast. Og innenfor så skal alt det her rådla sammen, ikke være mer. Men det og i tilskapte og i Kristus skal være tøtt til evige tøyer, i evige dørt. Og jeg har noen underfått noen andre likam, jeg så to har rett anden. Og at vi som vi ankom for anliten og lov avspeklet dørt og gods, vet vi ombrøtt til samme vind, at dørt til dørt som skjærende land. Takk for det her. Og takk for det kjære i ødel, i Jesu navn, ja. Amen. Så er det som parten av Gjerstamal kommer enda, og vi får takke for åkken. Og vi dere, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Leonon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, 1000 takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Hesum pastoren, han kommer eisne over å lagt det her, og han kommer eisne over å sende av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, 1000 takk for hesfer.